Det händer mycket inom utbildningsområdet just nu. Nationella reformer som påverkar både skola och förskola i hela landet, och Skellefteå är naturligtvis inget undantag på den fronten. Bakom de här reformerna finns ju naturligtvis också ambitionen att varje barn och elev ska få bättre förutsättningar att lyckas. Och idag så har jag med mig en gäst som verkligen ska kunna beskriva Skellefteås ambitioner i detta. Henrik Bolin, skolchef. Välkommen. Tack så mycket. Till min videораpport. Det händer ju jättemycket. Kan du beskriva vad som är aktuellt just nu? Ja, men framförallt händer det jättemycket nationellt. Skola och förskola påverkas ju enormt mycket av det som är på gång nationellt. Jag skulle tro att vi har nästan ett rekord i reformer just nu. Den nationella nivån har ju liksom bestämt sig för att vi ska stärka likvärdigheten, vi ska stärka tryggheten, vi ska stärka kvaliteten och uppföljningen i våra skolor. Och då är det ett antal reformer man har delat upp det i som kommer nu. Bland annat tid för undervisningsuppdraget, där man reglerar hur mycket lärare ska undervisa, hur mycket de ska planera och hur mycket förskollärare ska få planera. Men vi har ju också sådana där som Gy 25, alltså en ganska stor förändring i gymnasieskolan som har kommit det senaste året. Och vi har ett nytt betygssystem som kommer. Vi har en utredning som heter Rektor i fokus, där man sätter fokus på hur rektor ska kunna vara en pedagogisk ledare. Vi har en förbättrad elevhälsa där man till och med försöker ange hur mycket elevhälsa som ska finnas på varje skolenhet och med vilken frekvens de ska vara ute på skolenheter. Vilket gör det lite komplext i Skellefteå som har en så stor geografi. Så den behöver vi verkligen bevaka och se att vi har koll på och kan jobba utifrån. Men det ställer ju ett jättestort krav på att vi har en förvaltning som klarar av förändringstakten och klarar av sådana här stora reformer. Och där tror jag faktiskt att vi under de senaste åren har byggt en struktur som är hållbar, som kan möta både tillväxt men också tillbakagång. Hur kommer det här att märkas då för barnen och eleverna? Men jag tänker att de flesta av de här reformerna handlar ju om att barnen ska lyckas bättre i sin skolgång och senare i livet. Så att jag tror att det som kommer märkas är ju att man förhoppningsvis då får stöd tidigt i relation till när problemen uppstår. Men också att man kan märka ut ett arbete bland personal för att stärka kvaliteten. Men jag tror också en del som man redan har börjat märka, det är ju jobbet kring trygghet och studiero. Och vi har jobbat väldigt mycket med säkerhet ute på våra förskolor och skolor. Och en sak som vi också gör lokalt, det är ju att våra nämnd har ju i sin uppdragsplan beslutat om att vi ska jobba med att stärka delaktighet och inflytande för våra barn och elever. Och det tror jag också kommer märkas under de kommande åren. Det här med demografin, det här med att vi blir allt fler äldre och allt färre barn, det är ju någonting som sker just nu i hela landet och även i Skellefteå. Vad kommer det här att innebära för skolan specifikt? Ja, men alltså det påverkar ju förskolor och skolor i ganska hög grad. Vi har ju väldigt många enheter, kanske fler enheter än vad många andra kommuner har. Och här kommer det ju såklart ske i lite olika takt i vår kommun. En del förskolor och skolor kommer ju tappa barn och elever tidigt. Medan andra kanske till och med ökar, även om vi ser en sån demografisk förändring. För vi fortsätter ju att flytta på oss. Och en del enheter som redan är sårbara för kompetensförsörjning till exempel kan ju riskera att bli ännu mer sårbara. Så det gäller ju att vi tänker klokt och att vi jobbar strategiskt utifrån den demografiska utvecklingen och verkligen följer den så att vi hela tiden organiserar om i takt med utvecklingen. En del säger ju också att det här skulle kunna vara något positivt, att det blir liksom färre barn, mindre grupper och så vidare. Och vad tänker du kring det och kvaliteten? Ja, men absolut. Det är ju en stor möjlighet nu att göra någonting åt barngrupper och klassers storlek. Och det är ju någonting som har varit efterfrågat länge. Men det är ju inte heller det enda som stärker kvaliteten och som gör skolgången bättre för våra barn. Så det är andra saker vi behöver titta på också. Men vi fick ju ett besked från kommunfullmäktige här förra veckan om att man tillskjuter medel utifrån den här resultatöverföringen för att just jobba med mindre barngrupper. Och det ser vi som jättepositivt. Men det blir ju ett av många verktyg framöver. Vi behöver ju också titta på hur många barn har vi per personal, alltså hur många per förskollärare och lärare.
Men också vad har vi för kompetens och erfarenhet bland vår personal? Hur behöver vi utveckla den? Hur ser det ut med tillgång till stödresurser till exempel ute i förskolor, skolor, gymnasieskolor? Stabilitet i personalgruppen. Det kan ju hända mycket när det blir sån här omställning. Om vi behöver titta på vår verksamhetsstruktur så kan det ju också göra att det kan bli mindre stabilitet. Hur jobbar vi för att försöka ha det så bra som möjligt? Och framförallt, hur organiserar vi undervisningen? Det är ju det som är det absolut viktigaste. Så i vårt kvalitetsarbete vill vi ju därför verkligen lägga vikten på helheten och inte bara titta på en enda aspekt som små barngrupper. Så att det är viktigt för oss att fortsätta jobba med kvaliteten. Vi har ju till exempel för förskolas del infört lärledare under de senaste åren och nu tittar vi även på att göra det i fritidshemmet. Så vi behöver fortsätta att jobba på en bredd med kvaliteten i våra olika verksamheter. Och du är inne mycket på kvaliteten i skolan. Hur kan det här också handla om samverkan med näringslivet som också är en viktig del? De ska ju ändå få den här kompetensen sen som går ut i skolan att börja jobba hos dem. Ja, men skola och förskola är ju inte bara undervisning, det är ju en utbildning för livet och att man ska bli en del av ett samhälle. Och där tänker jag att det lokala näringslivet skulle kunna bidra med väldigt mycket att öppna världar för våra barn och unga. Så vi behöver ju jobba kontinuerligt för att så att säga få in skolan och förskolan i omvärlden, men också få in omvärlden i förskolan och skolan. Det tror jag är jätteviktigt för att förstå vad är det vi jobbar mot, hur kan min framtid se ut? Det här skapar ju både en begriplighet och en meningsfullhet för våra barn och unga. Så därför gör vi ju nu ett arbete där vi försöker titta på hur kan vi göra en mer modern arbetslivsorientering, och vi tittar på andra kommuner som till exempel Umeå, vi tittar på Varberg, Falkenberg, sådana som har kommit ganska långt i att jobba tätt med näringslivet. Med mentorföretag och ett ganska nära samarbete ända från förskola upp till gymnasie. En annan sak vi gör nu på det området är att vi har just tillsatt skola- och arbetslivsutvecklare som ska ha ett särskilt uppdrag att jobba tätt med vårt lokala näringsliv för att öppna skolan och förskolan mer för vad som händer runt omkring i Skellefteå. För vårt mål i stora delar har ju alltid varit att vi vill att våra barn och unga ska vara medskapare i den samhällsförändring som vi står inför. Och en annan sak som jag också skulle vilja nämna, det är ju ett samarbete som vi gör över regionen. Där vi just har skrivit en avsiktsförklaring. Du har också varit med och skrivit en avsiktsförklaring för Teknikcollege. Där vi jobbar tillsammans med Umeå och Lycksele och sen också näringslivet lokalt på de orterna för att öka kvaliteten på våra teknik- och industriprogram. Det tror vi också kan vara en viktig framgångsfaktor i framtiden. Så fortsatt samarbete, skolan är en viktig del av samhället, fortsatt samarbete med näringslivet, civilsamhället för att barnen också ska kunna bli sitt bästa jag. Absolut. Tusen tack Henrik och tusen tack till alla er som har lyssnat och vi syns igen om ett par veckor.